Tjena gänget. Förra året så tog jag och typ 80 pers till och gjorde Shadowrun Live. Vi gjorde Dungeons and Dragons. Vi gjorde The Matrix. Och vi gör det igen. Vi har levande musik. Vi har nudlar, de lever inte, hoppas jag. Vi har asballa så här, ljuseffekter. Vi har ljus. Vi har bättre intriger. Vi har ett bättre magisystem. Vi har en lokal i Göteborg som passar oss perfekt. Och alltså, lite grann med risk för att resten av arrangörerna stryper mig för här, för det är inte riktigt förankrat. Så har vi en second location i Umeå. Ja! Fördelen med att köra coola digitala system är att man kan köra dem lite wherever. Och vi hade redan deltagare på andra ställen, så nu gör vi ett live på ett annat ställe samtidigt. Ni hittar oss på Facebook, vi har en hemsida. Och det finns inte så mycket mer att säga om det just nu. Vi ses då!